Tjena alla och välkomna till den avgörande Fatal-matchen om jag eller Prince går till final. Och som jag lovade så sa jag faktiskt att jag skulle vinna matchen mot Prince och jag lyckades göra det. Ganska stabilt ändå tycker jag faktiskt. Men ja, vi gör väl inget än att dra in i matchen helt enkelt. Okej, då drar vi in i matchen nu då och hans lag ser väl antagligen likadant ut som vanligt. Jajamän, riktigt jävla fint lag. Och de där Boateng och Småling är inte lätta att komma förbi. Men om det är så att vi kan nå 500 likes på den här videon hade det varit väldigt uppskattat. Nu tar vi och vinner över Prince. Jävlar vad det ska lagga då. Åh, kom igen, kom igen, kom igen, kom igen. Vilken jävla räddning då. Alltså Butland, vad fan. Bra, Kanté. Utger Mané. Vinner med sig bollen, lite tur. Laudrup. Gör bort den. Inte. Oh. Fan, han tog lite fel touch där än vad jag egentligen ville. Men det blev ett farligt läge. Nu då. Oh, alltså jag är ju så nära. Och bort. Alltså fan om jag mår när jag hatar lagget. Oh. Tack för den alltså. Det där lagget alltså, det ställer till det för både han och mig alltså. Det är typ så här lite delay också, så det är så här så irriterande på att vissa grejer så här kommer lite i efterhand och så här. Men som ni ser så jag har matchen faktiskt, men här, det blir liksom så fort han kommer till ett läge så blir det farligt på att det är så svårt att kontrollera sina spelare. Så den här matchen kan faktiskt gå hur som helst. Jag vet att Prince är riktigt duktig på att avsluta, så ja, kom igen nu, nu kör vi. Ja men, nu då. Nej, du får inte till skottet. Ja men för fan, Mania. Du måste sätta den där. Fan vad han har backat hem nu alltså. Helvete. Ser ni hans försvar eller? Det är väl fan 100 pers att ta sig igenom. Kan inte parkera bussen. Nu vet jag hans taktik i alla fall. Parkera bussen, slå långbollar. Kom igen då! Så jag vågar inte skjuta! Alltså, i och för sig var det där Bellerin så det är väl lite förståeligt, men alltså... Nej, du skojar. Du kan inte få göra mål, Prince. Och inte retur, tack! Ja! Såja! Fan vad bra! Hazard! Fan vad gidde! Helvete vad bra! Såja! Alltså det laggar lite så jag tror det är svårt för honom att försvara, men ja, jag vet inte, det laggar lika mycket för mig. Så ja, såja! Det är 2-0, det är avgjort, vi har vunnit, så är vi i final. Fy fan vad bra spelat. Så ja. Blås domaren. Kan du blåsa va? Det är avgjort. Vi är i Fatal final. Fy fan vad härligt. Vilken jävla känsla. Nej, jag är så jävla stolt över mig själv. Alltså vi vann med Prince. Fy fan vad gött.
Som ni ser staten så hade jag faktiskt övertagit hela matchen. Men det var lite för laggigt tror jag för honom. Utan han hade lite svårt att hantera det. Sen när första målet kom så var han tvungen att pressa upp. Och då gjorde jag 2-0. Och fy fan vad härligt. Och nu, jag har ingen aning om vem jag ska möta. Men jag hoppas så jävla hårt på att Filip har vunnit sin match mot Evanders. Alltså det skulle vara så jävla sjukt om vi två möttes alltså i final. Men vi får se helt enkelt. När ni har märkt vem som har vunnit över Evanders eller Nurmela och den som vinner, ska ni hashtagga sönder Team Jontes i deras kommentarfält. Bara spamma sönder om ni hejar på mig istället för den personen. Så hörs vi nästa video helt enkelt. Hej då.